Hello everybody, now we have Surstat, Goodisat Art, Backpack. Und die Flossar und die Goodisat und wer auch so kann es nicht mehr anders. Ich bin noch sehr bloß, weil ich gerne halt. Oh ja, okay. I want to see Matte göra det i den. Alltså, ni vet, det är alltså, han är lite senare skitig, så jag vill att han är så här. Vad är den i skitig, alltså något? Felix också, Felix och håller med mig. Vad dömer du med? Jag inte hör, jag har lite ont i öronen. Jag har så mycket att knocka i öronen, så ni bara vet. Jag har inte druckit energidrycka. I munnen i alla fall. Bara ur näsan. Bara. Det är rätt. Jag har väl en kyl som att den är på droger. So yummy. So yummy. That I don't understand how yummy can be. I have a pretty nice man. So you know that now. It's good to know that I have Manji in my pocket. What? Why? But why are you so stupid? I don't know why you are so stupid. Jag har fan hans skada hos en del. That you were worth. Jag försöker rädda, jag kommer. Jag har fan hans skada hos en del. Hej då, skitljuset. En chug-jug. Did you find the chug-jug? Did you lying to my? No. Then I want to sparking you on this parking you. Okay. Here a shotgun. Now I have 3 shotguns. Are that enough for you, bitch? Slap. I need very much more materials so I can get this stocking. And when I got on this bundle and dunge, then I want to murder some people. When I have murdered 3 people, then I want to go in the school in this mission. And he kommer han defended, och du, jag har ingen chans att mörda dig. Jag tänkte gå dit och ta din sista damage för att det är roligt att mörda dig. Men alltså, jag tycker att det är tråkigt att vara så ensam varje dag, därför jag blir lite galen. Inte mycket, bara lite. Speciellt när någon bara förrådar mig och inte vill spela Fortnite. Det kan bli lite galen. Helt ensam. Fortnite. Det kan bli lite så efter några timmar. Några timmar. Did you understanding me? What I must say it again. Say now, did you understanding my? Did you, your bitch? No. Du är en förrådare. Yes? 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 Okej. Okej. Okej, så jag vet. Jag har mycket. Silträdande. Skurv! Did you see that? A skurv! I just take a skurv! Did you understand me? A skurv! Are you an idiot? Are you a... Or are you a... angel? You are an idiot. I know. And a new pistol. It's so bad that I want to spit in your fucking bitch lap. I hate you. It's so dålig. It's bad. It's very idiotic. I need material. Do you have any material? Felix. Mm. Jag
undrar hur han kommer flytta ut till andra. Va? Jag undrar hur han kommer flytta ut till andra. Mm-mm. What are you saying? Do you think I'm gonna die? Yeah. Yes, you have right. But I can speak English so good that you. It's so good that it shows that it's been too dålig. Bad. I think it's cool. I'm so good. At I want to die. I have a scarf with 100 ton scarf ammo. No, but yes. Angola. No. You said yes. Do I have to? You're a broom. You go up the broom. Then you have to swim the broom. You take fall damage. You die. You ain't it. Ska hila dig. You are weird. Do you think I'm weird? You are worst. You are worst. Hey, på vilket sätt? All sätt that you can tänka på om that you Posh. Den här personen har en, jag tittar på en person som har en snabb smaker, svenska godisar. Nu ska han prova att trocka det upp. Are you thinking att, are you thinking att folk som att din godis? Are it that you say to me? You are a stupid idiot. That can't understand quality. Polly. Polly? Vad är Polly? Polly, Polly, Polly. This is Polly. Polly, Polly. Polly, Polly, Polly. This is Polly. When you know that. Jag ska bara dö någon gång. Vill att jag ska vinna? Do you want to die? Jag ska klaga. Are him from Swedish? Har han... Have he eating this goodies before? Or is this the first time he eating this candy? Can you answer me? No. Or this his first time he eating goodies candy, Gracie Moisey? Or he's from Sweden? Have he eat that candy before? Have he? Köpte du samma sak hela tiden? Det var ett svann! Det buggar! Den är i luften! Vad vackert! Åh, nej, det är inte buggar. Jag satt fel. Det var en grej som satt ihop. Hej, jag är glad att där jag vet. Där är han. Jag ska döda honom. Jag ska mörda honom, kanske. Fast det kanske är lite för hårt. Jag vill så gärna headshotta honom. Varför kan du bara vänta liksom? Jag vill att jag ska få ett bra shot. But I want, really wanted that headshot. Nej men alltså om han hade slått den färd. Dö. Come on. Come on. Okej. Okay. Tror du att du kommer klara den här matchen? Not anymore. Not anymore. Oj. How could he do this to me? Han sköt igenom det bägge. He's a idiot. I hate him. But you know that for 90. Jag hate him så mycket. Men jag förstår jättemycket natten. I hate him. I really hate him. Ska vi köra sniper eller squad? I hate him. Vi kör sniper.